Idag så åker jag till Lisenberg igen. Ja, så idag kommer det bli 16:e gången när jag åker till Lisenberg. Så vi, ja, så vi ses i parken då. Jöj, ses i parken. Dag. Kärlek och sommar, blommor och bin. Jag hör fåglarna sjunga Thomas Ledin. Jag hör musik från en nedkabbad bil. Hoppas vi ses där. Ni är gärna kommer fram från selfies och så. Grillar sen badar vid bro. Varje dag är det strålande sol. Vi tar ett natt upp i grannarnas pool. Vi gör ikväll legendarisk. Ända tills att solen går ner. Nu ses vi i parken i Lörö. Ni som är där idag. Det är bra.